Vänta till höger. Kolla, jag når inte. Jo, jag når faktiskt där uppe. Det behövs höger. Jag når det då. Ja, nu börjar det. Ui! Upp med dig, byxorna blir trasiga ju. Hur kändes det? Är det lite illamående? Mamma, hon bara byxar på Claudia. Ja. Fast hennes är borta nu. Har du haft en bra dag i skolan? Vad vill du hälsa barnen? Oj! Ska du inte önska att barnen också har haft en fin skoldag? Okej väl. Hej små småttingar. Vår första klassare känner sig så himla stor och vuxen. Jag går i tvåan. Hon har precis fyllt 7 år. Ja, och jag går i tvåan. Ja. Ska vi nu mamma, hålla oss mamma, till samlingen? Okej. Jag går i tvåan. Vet du vad problemet är? Var? Alla barnen har ju sett en video på dig när vi skrev och förklarade att din första skoldag började och att du började på ettan. Ja, ja. Fast alltså, vi bara skojar om det. Vi, såklart går jag i tvåan. Jaså, okej. Okay. Man kan ju alltid önska sig, eller hur? Jag ska kolla vad där. Pollarna. Vad heter då? Pollarna. Bollarna? Nej, jag vet inte vad de heter ens. Okay. Du ser en som har rosa, en som är vit. Uh-huh. De får ju tvillingar. Okej. Okay.